Hur kan jag själv möta om en utfört klara kraven för den verkstaden jag har tänkt mig? Det ska vi tala om i detta avsnitt. Vid en utfart eller korsning från en skogsbilväg så bedöms även svängmöjlighet. Det berättar vilken typ av lastbilsekipage som kan svänga åt respektive håll. För att mäta detta så behöver man broschyren, klassning av skogsbilvägar och ett långt måttband. Vi följer nu med Jonas Karlsson som är väginventerare på Biometria och ser när han mäter upp en utfart. Vi står nu på utfarten på en skogsbilväg. För att bedöma svängmöjligheten börjar vi nu med att bedöma anslutningsvinkeln. Det gör vi genom mittpunkten vid vägens kant för skogsbilvägens tänkta förlängning. Här mäter vi vinkeln på svängmöjligheten med hjälp av solen som finns i broschyren. Solen är en mall som hjälper oss få fram vilken vinkel anslutningen har. Den är graderad i nygrader, vilket innebär att ett varv har 400 nygrader till skillnad från vanliga grader då det går 360 grader på ett varv. För att mäta vinkeln så ska pilen på solen peka längs vägen åt ena hållet. Sen kan vi läsa av anslutningsvinkeln på den linjen som pekar längs vägens fortsättning efter svängmöjligheten. Här läser vi av värdet 70 nygrader. I broschyren ser vi att minimikraven för olika klasser vid nygraderna 70. Här behöver vi alltså minst 15 meter i innesväng och 6 meter i yttersväng för klass 2. Varje utfart har alltid en innesväng och en yttersväng. Innesvängen är den sida som har den tvärdaste vinkeln, medan yttersvängen har en mer flack vinkel. Det kan även ha samma vinkel, till exempel vid en T-korsning med 100 nygraders anslutning. Dessa mäts diagonalt från mittpunkten från skogsbilvägens tänkta förlängning till innerkanten på respektive kurva. Nu tar vi måttbandet och mäter från mittpunkten för att få fram måtten för innersväng. I detta fallet ser vi att det är 15 meter i innersvängen. Vi kollar i tabellen och ser att den klarar kraven för klass 2. Vill vi ha klass 1 istället så behöver vi bredda till 16 meter åt det hållet. Nu tar vi motsvarande mått för yttersvängen. Vi konstaterar att den håller måttet för klass 2 då vi har 6 meter och kravet är 6 meter. En tumregel är att vid en 100 nygraders anslutning så krävs det 10 meter i både inner- och yttersväng för en klass 1. För varje 10 graders förändrad anslutningsvinkel ökar kravet på innersväng med 2 meter och kravet på yttersväng minskar med 1 meter. Tänk på att vägarna behöver vara bredare i anslutning till utfarten. Det ska hålla minst 5 meters bredd för klass 1 och minst 4 meter för klass 2, de närmsta 25 meterna in på skogsbilvägen och 20 meter åt respektive håll på vägen den ansluter till. Svängmöjlighetsklass berättar alltså vilken typ av lastbilsekipage som kan svänga åt respektive håll vid en utfart eller en korsning. Nu vet du hur du själv kan mäta upp vilken klass din utfart eller korsning har. Mät upp anslutningsvinkeln. Mät diagonalen i respektive kurva och läs av i tabellen vilken klass den har. Det enda du behöver för det här är Biometrias skrift, klassning av skogsbilväg och ett långt måttband.